Ja, nu har jag kört i 3 timmar för att komma hit och se vad det var du ville visa. Vad var det för något? Jo, jag ville bara demonstrera Funny Bunny. Hej, Funny Bunny heter jag och jag är så god och glad. Vill du ha en liten grej? Stoppa en peng i mig. Ja, men jag lägger väl i en 10 då så får vi se vad som händer. Ja, det är Funny Bunny. Jag bor här inne i en union. Tack så mycket. Kom och äta på mig igen. Hej då! Hej, ja, det är Funny Bunny. Jag bor här inne i en union. Fan vad gott med en kall bira. Det är ju fan prima priser i den här manicken. Jag lägger fan in 10 till då. Hej, Funny Bunny heter jag och jag är så god och glad. Vill du ha en liten grej? Stoppa en peng i mig. Det verkar vara något fel på honom nu då. Behöver han en 10 till eller vad fan? Jaha, vad tyckte du om min fina maskin? Tack, jag hatar den. Det är en riktigt professionell ritning. Och glöm aldrig bort tillverkaren eller importören. Funnymatic AB. Hej, Funny Bunny heter jag och jag är så god och glad. Vill du ha en liten grej? Stoppa en peng i mig. Ha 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 ha.